Kogo. Tjena. Tjena. Hej och välkommen. Tackar. Vem har vi framför oss? Daniel Åhlund heter jag. 25 år från Stockholm. Vad ska du sjunga? Need the sun to break. Vill du ha en stol? Ja. Ah. Need the sun. Need the sun. Need the sun to break. Ja, behöver ingen liten solvind. Son och knäcka så att säga, inte det. Nej. Kör då. Ja. I'm halfway gone, sleepless, I'm better one, you're all I want, so bring me the dawn. Need a sun to break, you've woken up my heart, I'm shaking all. My luck could change. Been in the dark for weeks and I realize you're all I need. I hope I'm not too late. I hope I'm not too late. Det blir knepigt, hör du, när det är en sån väldigt ren och fin sång. Mm. Men så extremt biblioteksförsiktigt framförande. Okej. Okay. Ja. Ja, nej, jag säger faktiskt nej. Jag tycker som sagt att du är lite för tillbaka av dragen. Så okay. Det blir ett nej från mig. För min del faller det på attityd och inställning. Du vågade inte ge allt, du vågade inte chansa och verkligen visa att det är det här du vill. Okay. Och det var det du föll på. Mm. Blir nej. Ren röst, men det är för mycket. Ferdinand står och gömmer sig och det händer ingenting. Man kommer aldrig ut. Det blir ett nej för mig också. Mm. Too much conversations in the head. Det blir nej för mig. Okej. Okay. Tack. Mm. Tack så mycket. Tack. Tack. Ja.